Hallå och välkommen till Sveaklockers testlab. Att hitta ett bra datorchassi är väl egentligen ingen konst. Problemet är att det oftast kostar därefter. Man får alltså betala ganska mycket för de här vettiga modellerna. Den stora konsten är istället att hitta en prisvärd modell där trots ett lågt pris så får man bra expansionsmöjligheter och goda finesser på insidan. En kandidat till detta är det nya chassit Outlaw från Bitphoenix som vi tänkte ta en titt på idag. Vi kör vår vanliga veva där vi går igenom utsidan, sen öppnar vi upp det, kollar på insidan, monterar in lite komponenter och ser om de passar, startar upp systemet och lyssnar lite på det och sen sammanfattar vi det hela på slutet. Bitphoenix Outlaw-chassi är riktat mot entusiaster som kanske har en lite stramare budget, det vill säga inte vill betala uppemot 1000 kronor för sitt chassi. Vi kan börja med att kika lite på framsidan här och då har Bitphoenix använt sitt material som de kallar för Soft Touch som vi även har sett på deras Colossus-chassi. Det är lite gummiaktigt material som har vissa fördelar, det vill säga det tar inte upp fingeravtryck särskilt lätt och det är ganska reptåligt också. Går vi här uppe ser vi att det finns tre stycken 5,25-tumsplatser, egentligen ganska vanligt på chassin nu för tiden. Och i övrigt är det ganska avskalat här på framsidan. Det vi ser är att det finns ventilationsintag här på vardera sida och så finns det även här direkt på sidorna också. För att det finns två stycken platser här bakom för 120 mm fläktar. De följer mig inte med, men det går att montera i efterhand. Rör vi oss mot toppen på chassits front så ser vi att det finns lite in- och utgångar samt strömknappar. Vi kan börja här från vänster sida så ser vi att det finns en reset-knapp och en vanlig power-knapp. Sen finns det även en utgång för hörlurar och en ingång för mikrofoner. Ovanför dem sitter det två stycken LEDs, en för hårddiskaktivitet och en för power-LEDen. Bredvid där har vi fyra stycken USB 2.0-portar som kopplas in internt. Om vi tittar lite längre bak på chassits topp så ser vi att det finns två stycken utstansningar för 120 mm fläktar. Här märker vi även ett visst materialval som Bitphoenix har gjort för att hålla priset nere. Det vill säga att ja, det är ganska tunn plåt kan man minst sagt säga och taket här bångar ganska hårt. Ja, man får väl säga vad man vill om det, men det är ett ganska billigt chassi, då får man göra vissa sparsamma åtgärder. När vi rör oss mot baksidan av chassit så ser vi att Bitphoenix har gjort en liten specialare på den här modellen, det vill säga att de har vänt allting upp och ner. Moderkortet sitter alltså på så sätt att grafikkortet hamnar här uppe och CPU-kylan kommer hamna här i mitten istället. Om vi börjar uppifrån och arbetar oss neråt så ser vi att det finns sju stycken expansionsplatser för ja, PCI-kort eller grafikkort eller dylikt. Det finns två stycken in- och utgångar här för extern vattenkylning om man vill använda det. Vi ser att det medföljer en 120 mm fläkt här och nätagget monteras här i botten. Sista hållplatsen på utsidan blir sidopanelen helt enkelt och här har även Bitphoenix satt ytterligare två stycken fläktplatser. Antingen för 220 mm fläktar eller för två stycken 140 mm fläktar. Kan även notera att de har använt tumskruvar för sidopanelerna för enkel åtkomst. Så nu är det dags att skruva upp chassit. Med chassisidorna på Bitphoenix Outlaw så möts vi av ett ganska rimligt inre faktiskt. Vi kan börja här framme som vanligt vid 5,25-tumsplatserna. De är lustigt nu fyra till antalet trots att vi bara hade tre stycken hål på framsidan. Det finns en ganska enkel förklaring till det här men jag kan gå in på det lite senare. Nedanför dessa har vi plats för fyra stycken hårddiskar. Här har vi även gjort en liten konstig lösning där de två övre skruvas in direkt i själva plåten då. Och de här undre går in i gummibussningar för vibrationshämning. Konstig sak att spara in på tycker jag i alla fall om man ändå gör två, varför inte göra allihopa. Längst ner i botten ser vi även att det finns plats för en 2,5-tumsenhet, till exempel en SSD-enhet kanske. Och här ser vi även att det finns plats för en 120 mm fläkt som man kan ha som insug till exempel. Rör vi oss uppåt så ser vi att man monterar in moderkortet här uppe då och det sitter upp och nervänt. Det vill säga att själva CPU-kylan kommer hamna här vid det här hålet här som förhoppningsvis kommer passa då om man vill montera in en alternativ CPU-kylare. Det är ju lite si och så med det oftast. Grafikkortet kommer då löpa på det här sättet och avståndet mellan denna plåt här och baksidan är cirka 28 cm. Anledningen till den här extra 5,25-tumsplatsen är för att man ska kunna dra grafikkortet in genom det här utrymmet här. Så man kan ha grafikkort som är längre än 28 cm och det är en ganska bra tanke faktiskt. Så rent teoretiskt ska man kunna montera in vilket grafikkort som helst som finns på marknaden för konsumenter i dagsläget. I övrigt, nätagget hamnar här längst ner och kommer då suga in luft från ett utstansat hål i botten. Det är väl tilltaget, ska nog inte vara något större problem på den fronten. Kabeldragning och så vidare ska vi nog förklara när jag går till baksidan. Det finns inte jättemycket plats för det är ganska tight chassi. Men det finns faktiskt lite lösningar för det också. I övrigt, 120 mm fläkt som medföljer med 3-pinsanslutning i bakkant här. Och i toppen 220 fläktar i fronten, 220 fläktar. Totalt 8 fläktar går alltså att montera in i chassit. När vi vänder på Outlaw-chassit så ser vi att det
i princip inte finns någon plats överhuvudtaget bakom motorkorsplåten. Det är ett ganska kompakt chassi, så de har helt enkelt skippat den delen. Det Bitfenix har gjort istället för att väga upp det hela är att göra ett litet utrymme på den här sidan. Här finns det lite utstansade hål där man kan dra kablar och då skuffa undan dem i det här lilla utrymmet här. Det är väl kanske inte riktigt lika optimalt då som att ha dem direkt bakom motorkorsplåten, men det är i alla fall en liten touch mot som inte finns på chassin i den här prisklassen. I övrigt inte så mycket att nämna på den här sidan, utan vi tar och monterar in komponenter i chassin och ser hur de passar. Att montera in komponenter i Bitfenix Outlaw var faktiskt en ganska angenäm upplevelse. Generellt sett när det gäller billiga chassin så brukar det bli problem med passform och kabeldragning som brukar vara katastrofal minst sagt. Passformen var faktiskt otroligt bra i det här chassit för att vara så billigt som det faktiskt är. Och allting gled på plats utan problem. Vi kör ett X58-monokort med en Core i7-processor som det passar in riktigt fint faktiskt. Det är ett GTX 570 vi har stoppat i här. Det är lite mindre modell av GTX 570 som ni kanske ser. Det är lite kortare, men även ett fullångt GTX 570 och även ett 580 skulle utan problem få plats här faktiskt, eftersom de har det här utrymmet här vid 5,25-tumsplatserna. Något som är värt att nämna på en gång är processorkylare. Vi använder en ganska stor tornkylare här som är cirka 17 cm hög, alltså 170 mm. Det är lite på gränsen, den är egentligen för stor för det här chassit, för den sticker nästan ut en liten bit här. Generellt sett är inte kylare så höga, utan de brukar hålla sig runt 165 mm. Det är ungefär där gränsen går i det här chassit också, så det är värt att tänka på. Se upp med CPU-kylare, men det går att trycka på sidopanelen ändå, märkte vi. Men det kanske inte alla vill göra å andra sidan. CPU-kylaren linear upp väldigt bra med bakfläkten, så ventilationen kommer att strömma förbi fint här. Och här i fronten kan vi då montera in fler fläktar för att få ett jämnt luftflöde över hela chassit. Vi monterade in en hårddisk här och en SSD-enhet i botten också. Det var inga större problem med det. Hårddisken monterades i de här gummibussningarna. Vi hade gärna sett gummibussningarna här uppe också, men nu får vi ju tyvärr inte det. Kabeldragningen drog vi igenom de här hålen då som var förstansade här i bakkant, så vi kan dra ut alla kablarna i det här lilla facket där. Vi kan visa det när vi vänder på chassisen. Men det funkade faktiskt väldigt bra. En ganska bra kompromiss av att inte ha utrymme på baksidan av moderkorsplåten. Så det är vi relativt nöjda med. I övrigt, vi lyckades skuffa undan de flesta kablarna. Nättaget monterades här i botten. Det vilar mot gummibussningar för att hämma vibrationerna. Och kablarna kan skuffas undan där borta. Relativt nöjd måste jag säga. Så vi vänder på steken och kollar på andra sidan. På chassits andra sida så ser vi det här facket då där vi har dragit kablarna. Här kan man ju fylla upp ännu mer kablar om man har det. Men det var inga större problem. Det finns gott om utrymme här att fylla ut med. Man kanske ska se upp då om man har en fläkt här framme så de inte stöter in i den. Men annars inga större problem. Det finns ett antal hål utstansade här man vill dra till exempel SATA-kablar eller något annat kablage lite längre upp här. Här drog vi ut till exempel till frontpanelen, så det är bara att trycka undan här och trycka på sidopanelen. Det vi måste nämna också är det här utskurna hålet för baksidan av socken på moderkortet. Tanken är då att man ska kunna montera på en eftermarknadskylare efterhand. Och det här hålet brukar väldigt sällan passa moderkortet. Speciellt inte det här moderkortet som vi har som är jättekonstigt och socken på ett jättekonstigt ställe. Här passar det, ska vi säga att det är millimeterpassning. Jag skulle säga att det går att få bort den här bakplåten. Men har man en bakplåt som är formad på ett annat sätt så kommer den att bli lite tight. Hålet i sig är ganska väl tilltaget så det kommer troligtvis passa de flesta moderkorten. Men här är det lite gränsfall skulle jag säga. Så vi trycker vi på sidopanelen tänker jag och startar upp systemet och så lyssnar vi lite på det och ser om det lyser eller någonting. Då har vi startat upp systemet och jag trodde faktiskt att det skulle låta mycket mer för att plåten på det här chassit är ganska tunn. Och den är relativt tyst. Den medförande fläkten har ganska lågt varvtal men flyttar ändå hyfsat med luft. Det är en LED som lyser hela tiden som är ganska diskret blå och så finns det en liten hårddisk LED som blinkar när hårddisken faktiskt arbetar. Men i det stora hela har den här upphängningen då för hårddisken verkar funka väldigt, väldigt bra. Mycket, mycket bättre än vad jag trodde den skulle göra för att den ser inte så jättebra ut. Men det jag måste flagga för är att om ni ska montera in flera hårddiskar än två så kommer alltså inte de två resterande hårddiskarna att monteras i gummiupphängning och det kommer låta väldigt mycket. Men använder man bara hårddiskar så är det helt okej. När vi sammanfattar Bitfenix Outlaw-chassis så måste vi ändå börja med prislappen. Det går loss på cirka 400 kronor vilket är en väldigt, väldigt lågt pris. Och går man mycket lägre än så, då är man på djupt vatten helt enkelt. Du kommer inte få ett särskilt bra chassi för mycket mindre pengar. Och de stora konkurrenterna här från början när jag började med recensionen var då Antex 300-chassis som är väldigt populärt i budgetklassen och Fractal Designs Core 3000.
Fractal Design kan vi räkna bort på en gång, för den har gått upp i pris nämligen. Den kostar 600 kronor och det är alltså 200 kronor mer än den här och hamnar alltså inte i samma budgetklass. Antec 300 kostar strax under 500 kronor, så den ligger väl ungefär i samma prisklass kan man säga. Men 300 bygger på en väldigt, väldigt gammal design. Den har inte åldrats särskilt bra med tiden. Det enda som talar för Antec-chassi är egentligen byggkvaliteten som är bättre då än Bitfenix dito. Men i övrigt, rent finessmässigt, så har det inte särskilt mycket att komma med. Bitfenix Outlaw, det kanske inte är världens bästa bygge i sig. Det är ganska tunna plåtar och så vidare, men utseendemässigt så ser det ganska okej ut, måste jag säga. Och på insidan är jag väldigt imponerad över vad man kan göra för 400 kronor. Det finns gott om plats för det mesta. Det går att dra kablarna på ett bra sätt. Det finns plats för högpresterande komponenter, otroligt mycket fläckplatser, 8 till antalet, så kylningen är inget större problem där heller. Är man ute efter ett chassi som har helt okej kylning, dugligt med plats och ja, bra finesse för prisklassen helt enkelt, så skulle jag nog kunna rekommendera Bitfenix Outlaw, ett prisvärt chassi.